소의 디지털 스몬 워게트레는 이동도 그래서 모수 더블레 더비키타 독게 온투 아트랙션의 테마스 스톰에 소 피케 봉디오다 소 이기메토 바들라마 소 이기메토 소소랑 센트라 소 드루메토 바키 포르테라 소 테테메스 스몬 소 오늘매 오시아마 난 슬링의 최고 맨날엔 나스코드고 빈츠 소 메세스 메세스 부디르 파이킨 메트 바퀴 디르 파이킨 어 애초키 나타 붙여 메레 나얀 그래서 뭐 이렇게 세수 네 난 바세로 캡틴맨 Den är kämpevått. Nå tänker jag ta bobban. Så, sist gang jag var här, det var sommerferien när jag var 4 år. Och nu är jag 14. Så, och så då husker jag, när jag var 4 år, så husker jag att jag såg de fiskarna. Och när jag ser det igen så väcker det barnen som minnar. Nu har jag tagit bobban. Och, eller djungelbobben som egentligen hette. Och så där jag detta bildet. Det ser så väldigt bra. Det är lite skygg nu. Jag kan visa alla bilderna när jag kommer till eller en eller annan gång när jag kan. Så nu på den broa. Så jag tänker att ta en paus nu och kanske jag ser en ulv. Vi får se. Där borta så är det någon ulv. Okej, okay. Oj. Första gången ser ulven real life. Oj, den där var det ju ta bilden där. Okej, okay. Jag såg på ett skilt och det stod järv. Och så var det någon utlänningar som såg på skilt också. Och de förstod sig vad järv betydde. Så och jag kunde ha fortalt henne men jag vet inte vad järv är på engelsk. Är det gaupe eller är det? Jag tror det är gaupe. Det var lite där. Det var noe. Ok, så jeg rakk ikke å filme det, men de ulvene drev og løpte, sant? Så jeg rakk ikke å filme de livlige ulvene da de løp. Men jeg filmer dem nå. Ok, jeg kan se nå. Det er bare, jeg vet ikke. Sånt. Ja. Men nå tror jeg at jeg er lei av ulvevideoer. Så jeg finner noe annet å filme. Se på den der. Det
er kjempefint. Nå er jeg på trikken. Ikke har det mommeby. Nå er jeg oppe i tårnet, for mamma vil absolutt ta bilde av meg. Og her er en seng, jeg var på toppen litt da. Fordi, ja. Jeg tror jeg bare må gå. Her er noen esler. Jeg klarer ikke det.